18. Visa med hjälp av induktion att summan k multiplicerat med k-fakultet från 1 till n är lika med parentes n plus 1 fakultet minus 1 för n större lika med 1. Ja, klassiskt induktionsbevis. Fördelen med det, en enorm fördel, det är att det finns ett färdigt schema som vi kan följa i tre steg. Vi gör basfallet, det är 1, 2, det är induktionsantagandet, och bara antar vi att satsen är sann för ett visst n, oftast kallar vi det för p, och sen det sista så gör vi lite algebra och vi kallar det för induktionssteget. Och följer man bara det här schemat strikt, så ja, visst är det lite algebra i det sista steget, men principen är den samma hela tiden, vilket gör att de här induktionsbevisen är rätt så lätthanterliga egentligen. Men vi delar upp det i de här tre stegen. Så basfallet nummer 1. Då visar vi att den här likheten är sann för något n. Till exempel sant för n lika med 1. Vi ser om vi kan visa det. Och då har vi att en summa från k lika med 1 till n lika med 1 då, av k multiplicerat med k-fakultet ska alltså vara lika med 1 plus 1 fakultet minus 1. Vi har ju bara en term i den här summan och det är när k är lika med 1, så det står 1 multiplicerat med 1 fakultet och då ska det vara lika med 2 fakultet minus 1. Och det är ju att 1 är lika med 1, så det är okej. Då är vi färdiga med själva basfallet. Därefter kommer vi till steg 2 i induktionsbeviset och det kallar vi därför induktionsantagandet. Induktionsantagandet. Och det enda vi gör här det är att vi antag nu. Nu ska det stå där. Att likheten gäller för något n lika med p. Så gör vi inte mer här. Det här är induktionsantaget. Nu kommer steg 3. Och det kan vi då kalla för induktionssteget. Det är nu när vi får dominobrickorna att falla. Om vi lyckas göra algebran. Induktionssteget. Och det innebär helt enkelt att visa nu med hjälp av 2 att likheten då också gäller för n lika med p plus 1. Så vi går ett steg upp. Så med hjälp av 2 så ska vi nu visa att satsen likheten är sann för n lika med p plus 1. Så för n lika med p så har vi att summa k lika med 1 till p, k multiplicerat med k-fakultet. Det kommer att vara lika med p plus 1 fakultet minus 1. Det här får vi nu lov att nyttja när vi ska visa att den här likheten gäller, nämligen k lika med 1 till p plus 1 för k multiplicerat med k-fakultet. För det här kommer ju då vara lika med den här summan upphöjt till p plus den sista termen. Så vi vet att det här kommer att vara samma sak som resultatet av de p första termerna. Och det vet vi ju att det är p plus 1 fakultet minus 1. Och sen så plus den sista termen som ju kommer att vara p plus 1 i fakultet. Så vi ska vara lite tydliga här nu. Detta, det här är de p första termerna. P första termerna. Och de vet vi ifrån induktionsantagandet 2 att där är satsen sann. Vi har alltså utnyttjat induktionsantagandet som en del i att visa vår likhet. Och den här p plus 1-summan, induktionssteget, den ska ju då
vara lika, men får inte riktigt plats med det här. Det är ju slarvigt av mig. Men jag vet att det här ska vara lika med p plus 1. Sätter in en parentes. Plus 1 i fakultet minus 1. Så det är alltså, det här ska alltså vara lika med p plus 2 fakultet minus 1. Men jag tänker inte göra någonting vid det, utan nu ska jag jobba med den här biten och försöka visa att den kan skrivas som p plus 2 fakultet minus 1. Så vi fortsätter här. Jag har en liten streck. Så jag har alltså att p plus 1 fakultet minus 1 plus p plus 1 och p plus 1 fakultet. Jag vill jobba med detta och få det att bortom allt tvivel visa att det är samma sak som p plus 2 fakultet minus 1. Och det är rätt enkelt. Vi kan ju se här att den termen och den här termen, vi får inte glömma bort den där ettan. Men de två termerna har ju en gemensam faktor, nämligen p plus 1 fakultet. Så jag kan bryta ut det. Det är p plus 1 fakultet multiplicerat med, då blir det bara en etta kvar i den första där. Och här så blir det p plus 1. Och sen får jag inte glömma bort den där minusetten, den ska stå där. Och p plus 1, eller 1 plus p plus 1, det är p plus 2. Så då har jag att skriva det här. Det här är samma sak som p plus 1 fakultet multiplicerat med p plus 2 och minus 1. Och då är vi färdiga, för då, detta här blir samma sak som p plus 2 fakultet. P plus 2 är ju den nästa term i den fakultetsmultiplikationen. Så du kan sammanfatta det och skriva det som p plus 2. Så det här är samma sak som p plus 2 fakultet minus 1. Och då är jag färdig. Så nu har jag visat satsen. Nej, likheten var det ju faktiskt. Och induktionsbeviset är slutfört.